Hej och välkomna. Vi ska jobba med uttrycket f av x. Och vi ska säga så här att när det gäller f av x så är det egentligen ett effektivare uttryck än y. Så det är därför vi ska jobba med det här. Så att vi har här då f av x är lika med 1 minus 0,5x. Men egentligen det vi på något sätt menar, så att vi förstår vad det här handlar om, det är att y är lika med 1 minus 0,5x. Och då kanske du frågar dig, vad har jag för nytta av att skriva på det här sättet istället för med y? Jo, vi kan uttrycka frågan mycket effektivare. Så att om jag ställer frågan här, vilket värde har f av 1? Då kan jag titta på den här större, där har vi ett x, där har vi en etta. Det betyder egentligen att det jag ska göra är att byta ut det här x:et mot 1 också. Och så kan jag räkna ut det. I det här fallet så har jag ritat upp grafen till den här funktionen, så vi kan läsa av det här grafiskt då. Så om frågan är, vilket värde har f av 1? F av 1, det är y-värdet när x är 1. Så jag tittar, här har vi x 1, går upp dit till grafen. Och sen följer jag då bort hit och så kan jag läsa av att y-värdet är 0,5. Så det jag faktiskt får här är att f av, nu skriver jag ju x såklart, när jag menar f av 1. F av 1 är lika med 0,5. Och då har vi faktiskt fått ytterligare en vinst med det här sättet att skriva. För det som står här, det är faktiskt en punkt. Punkten 1, det är x-värdet. Punkten 0,5. Det är ju värdet. Så jag kan alltså med det här f av x-systemet skriva ett värde på x, gå in i det här fallet i grafen, eller använda min funktion, alltså formen, och räkna ut då y-värdet. Om du tittar på nästa, då är frågan tvärtom. Vilket x ger f av x är lika med 2? Det här, det är y-värdet. Så egentligen står det att y är lika med 2. Det är det jag får veta här. Jaha, y är lika med 2, det är ju här uppe det. Så det jag gör då, det är att jag går bort till linjen här borta. Och där så går jag då ner till x-axeln och kan läsa av att det är minus 2. Så f av x är lika med 2 när x är lika med minus 2. Så det f av x är helt enkelt ett sätt att skriva saker kompaktare. Men det funkar precis som att vi hade haft ett y. Det är bara det att jag kan ange vilket x-värde som ska höra ihop med det här y. I vissa tillfällen. Och så måste jag komma ihåg att om det står ett x här inne, då är hela det här ett y-värde. Så att det här, tvåan där, är ett y-värde. Ettan där är ett x-värde. Och det är väl egentligen det man behöver öva in att känna igen. X-värde, y-värde. Står det så här, har vi x-värdet där, y-värdet där, alltså en koordinat, eller koordinaten till en punkt. Ja, det var väl allt för den här gången. Tack och hej!